Det gäller att berätta storyn. Det krävs något extra som engagerar oss. Och vad engagerar oss här i det här väldigt mycket? Vår egen vikt. Så jag köpte den här vågen. Jag vet någon till av den här vågen här i rummet. En fransk våg, Whittings. Den första helt trådlösa vågen. Så varje gång jag väger mig så kan jag skicka information till en sajt som jag kan välja att göra helt officiell eller behålla för mig själv. Jag kan också lägga ut en statusuppdatering på Facebook eller skicka ut det på Twitter. Dagens vikt. Så då kan man följa min svagt nedåtgående viktkurva. Man kan se min muskelmassa och min fettprocent. Och det här tyckte jag var jätteroligt när den här kom i början av året. Så jag la ut på Twitter. Jag la ut länken. 13 stycken klickade på länken. Och jag vet noga, har köpt det där? Någon. Vad är det jag har agerat som? Bokförsäljare. Vad känner jag för detta? Inte ett skit. Men det är rätt bra att hålla på med trender. Och alla ni som är på Twitter. Det är rätt roligt att vi kan hitta produkter som vi lägger ut och pratar om. Det är det mycket handlar om idag. Vi ska hitta nya saker att göra. Hur många är med på Facebook här inne? Ja, det är merparten här inne. Och det vet ni, ni har haft en så fruktansvärt tråkig helg. Ni har inte gjort något vettigt. Ni har inte ens gått slagit på datorn. Och sen ser ni på datorn söndag eftermiddag. Och så går ni in på Facebook. Och så lyser den här meningen. Vad gör du just nu? Och egentligen skulle jag bara säga att det är skit. Men har vi en story? Har vi någon historia att berätta? Så berättar vi den mer än gärna. I ett fängelse startas ett snackband i Florida. Fångarna satt in under ganska lång tid. För att de skulle ha någonting att göra på dagarna fick de odla grönsaker. Det här är en chili. De började mixa med de här chilifrukterna. De började göra lite heta såser. Av detta, de gick upp till fängelseledningen, bjöd på såserna. Och plötsligt beslutade, vi ska sälja de här heta såserna. Man registrerade in ett varumärke. Produkten fick heta Jailhouse Fire. Och en produkt fick även heta No Escape. Är det någon av er som har smakat den här såsen? Nej. Har du gjort det? Ja. Visste du storyn? Nej. Nu vet du storyn. När du kommer hem, har kompisar där, så kan man berätta historien. Och det är precis detta vi vill ha en story att kunna berätta. Vi vill ha någonting. För plötsligt kan jag berätta om den här såsen. Heta såsen, gjord av fångar, Jailhouse Fire. Det fanns något unikt. Det kan vara en konstant gimmick. Är det någon av er som skulle föra gå in på krogen och säga jag vill gärna ha en stor stark, men jag blir glad om ni lägger i på skivor lime. Nej, ni är i princip blivit utkastade. Men har ni tänkt på vi ska peta i den här förvaskade limeklyftan i kohonan så vi kan få ut pilsnorn. Varför då? Varför gör vi inte detta med San Miguel eller någon bad eller något annat en annan ljusöl? Men just kohonan ska vi göra detta. Vi skapar en gimmick kring någonting. Vi skapar en inneboende story i detta. Hur skojar du prata om en gräsmatta? Säg att jag har lagt en ny gräsmatta hemma. Ni får in grannarna. Skulle ni få föra er och säga till grannarna, vänta bara lite grann. Jag ska bara hämta in Hammenhögs gräsfröpåsar. Så kommer man fram dem. Vill du se gräsfröna? Nej, men det gör vi inte. Men har ni varit i New York? På Yankee Stadium? Har ni kunnat köpa samma gräsfrö som använt på den här legendariska arenan? Och plötsligt har ni en story. Vi kan bygga en story i princip. I överallt. Storytelling, säger jag, är det viktigaste vi har idag. När vi berättar historien på det här virala sättet. Det ska vara något som inte alla har varit med om. Längst ner i källare på ett av världens mest kända varuhus, Selfridge. 53 dagar på gick det här. Whisk cream, ice cream is. Boutique's got the whipping cream. An everlasting sunbeams. And a king is in our dreams. Let's say the gracious cream. Man ockuperade
man gjorde den här, God Save the Queen. Man ockuperade i 53 dagar, man gjorde en pop-up store, i på Selfridge, man bara säljer glassar. Pop-up store sätter på något sätt nytt, vad gjorde man här inne? Ja, man tog fram lite speciella typer av glassar. Bland annat tog man fram en glass man kallar för glassens Viagra. Men bland annat lite guarana, lite ginseng, lite ginkgo biloba. Och sen kom det en servitris i form av en sköterska med droppställning. Och droppade på absint. Och det var då varningstexter på den. Man fick bara ta en. Good. Är det någon av er som har testat den här glassen? Jag gjorde detta. Och vad vill ni egentligen veta nu? Det ni inte kommer få svaret på. Och vad kunde jag göra nu? Jag kunde skapa en liten story av ett besök på Selfridge där jag ätit glass. Vad innebär detta? Vi kan skapa stories om precis allting. Många säger, ja, men det här med pop-up stores, det är ute nu. Nej, men det är det inte. Vi ska bara skapa nya spännande saker. Vi kan göra detta. För vad vill folk ha? Man vill ha en historia att berätta. Nu börjar en italiensk restaurang. Där guidades man med hjälp av sms. Man fick olika ledtrådar för att hitta fram till restaurangen. Någon hittar fram till restaurangen. Man har en story. Jag kan göra en uppdatering på Facebook. Jag kan berätta om detta. Jag kan skicka ut ett Twitter med det. Jag kan lägga ut en länk. Jag kan lägga ut en bild där jag har varit och ätit den glassen. Det är det vi går ut på idag. Att kunna få se folk med historien. Det handlar nämligen om att ge kunderna någon form av en upplevelse. Idag börjar vi bli rätt så informationströtta. Och nu kommer jag ställa en oerhört obegåvad fråga. Och jag vet redan från start, den här frågan är obegåvad. Är det någon av tjejerna som tycker om skor? Ja, jag visste det var obegåvad. Är det lätt att välja skor? Nej, ibland blir det nästan en form av valfrihetstristess. Det blir så mycket val man ska ställa. Men det finns där en sajt i Kanada, Skodassen, där man prenumererar på ett par skor i månaden. Det är en skostylist som plockar ut det här paret. Man kan returnera det. Själv har jag en förkärlek för svarta t-shirt. Jag kan säga att jag har en ansenlig mäns svarta t-shirt hemma. Men jag tänker, det måste finnas något annat. Och så såg jag för ett år sedan startade upp en ny sajt i Tyskland, i Leipzig, hipstery.com. De sa, vi är världens främsta när det gäller t-shirts. Så att de måste ha något spännande. Så jag gick in där på hipstery.com. Första frågan jag fick, vilken storlek vill du ha? Då är det en XL. Därefter, då kan man då fylla i vilken färg man ska, vilket tryck man ska. Men inte på hipstery.com. Där fick jag istället frågan, är det någon färg som skulle göra mig väldigt upprörd om jag fick? Så jag fyllde i detta. Därefter fick jag frågor, när jag är på bio, vilket armstöd till mig? Det högra, det vänstra eller båda? Vilken blomma tycker jag är vackrast? Och sen plötsligt bara poppar upp på skärmen. Efter att ha svarat på ett antal frågor. Nu har du beställt en t-shirt. 2 dagar senare landade det här kuvertet. Med några helt obegripliga familjefoton. Och ett certifikat. Att jag har fått den t-shirt som bäst avspeglar min personlighet. Vill ni se den?